Jag ska bestämma ett k-värde så de här båda linjerna blir parallella. Och då var det så här att parallella linje har samma k-värde. Så i det här fallet så ska k-värdet för den här linjen bli lika stort som k-värdet för den här. Så k-värdet är alltså 2. Så svar k-värdet är 2.